Hej! Sidan 151 i boken Matematik 2a. Den här sidan handlar om funktioner, andra grads funktioner, eftersom x är upphöjt till 2. Och rita en graf för en sådan funktion, så kommer grafen att kallas för andra grads kurvor. Så det är inte en rät linje som så här eller så här, utan det ser ut mer, grafen ser ut så här eller så. För att kunna rita en graf behöver jag punkter på koordinatsystemet. Och eftersom den här grafen är väldigt enkel så behöver jag egentligen inte någon värdetabell, utan jag bara ger värden till x och så på en gång vet jag hur mycket y blir. Till exempel om jag börjar med att säga om x är 0 och 0 upphöjt till 2, det är 0. Då har jag en punkt. När x är 0, y är också 0. Så y blir 0 när x blir 0. Men eftersom i boken har man gjort värdetabell så kan jag kanske följa. Och jag ger vilket värde som helst till x. Men varför ska jag krångla till det? Jag tar saker eller tal eller siffror som är väldigt enkla. Till exempel 0, 1, 2, 3. Och eftersom det är andra grads kurvor eller andra grads funktioner, då är det jättebra om jag ger -1 och -2 och -3 också, som är motsatt till 1. Så 1 och -1, 2 och -2, 3 och -3. Väldigt enkla tal. Och 0 ska alltid vara med. Sen när x är 0, y blir 0, då har jag en punkt som är 0, 0. När x är 1, y är 1, en punkt 1, 1. När x är 2, y 4, punkt 2, 4. Och så vidare. 3, 9, -1, 1 och -2, 4 och -3, 9. Och jag ser här att när x är 1 och när x är -1, y är samma. Och när x är 2 och när x är -2, y är samma. Och så vidare med 3 också. Och så vet jag att det finns symmetri på 2 sidor. Och jag har symmetrilinje för sådana funktioner, andra grads funktioner. Så det är bra att jag inte glömmer att använda mig av negativa tal också. Negativa värden. Så fort jag tar 1 ska jag ta -1 också, och 2 -2 och 3 -3. Då blir det jättebra. Sen går jag och ritar mina punkter eller sätta mina punkter på koordinatsystemet. Nu har jag 0, 0. Då går jag, om jag ska förklara lite här. Jag har gjort den här. Och 0, 0, var är 0, 0 först kanske? 0, 0, punkt 0, 0, det är Origo här. Då har jag en punkt. Sen hade jag 1, 1. När x1 och y är 1, då har jag x1 här, y1 här, då har jag den här punkten. Och när x -1, y är 1, den här punkten. Jag ska kanske ha samma här. Och när x är 2,
y är 4, då har jag punkten här. Och när x var minus 2, y var 4 här. När x var 3, y var 9, 5, 6, 7, 8, kanske här är 9. Och när x var minus 3, 1, 2, minus 3, y var 9 också. 5, 6, 7, 8, 9. Ja. Vad ska jag göra nu? Nu måste jag binda de här punkterna, men inte med linjal, eftersom det är mjuka linjer, inte raka linjer. Och det är aldrig spetsig här, utan det är bara rund. Så jag måste komma ihåg det, hur jag ritar mina punkter för hand så här, binda dem och försöka göra en så här. Då är det funktionen y lika med x upphöjd till 2. Och så finns det 100 000 andra punkter här som jag inte ritat. Men jag vet på ett ungefär att kurvan ser ut så här. Och sen kan jag ta fram vilken punkt jag vill på den här kurviga linjen. Ja. Om jag har grafritare så är det jättebra att jag använder. Om jag inte har kan jag använda mig av grafritare på nätet. Så jag skriver här grafritare. Och så tar jag det första som dyker upp. Grafräknare har man skrivit. Och den här grafritaren är... jag behöver bara här till vänster bara skriva x upphöjt till 2. Inte behöver skriva y. Så jag skriver bara det som finns till höger av min funktion. Så jag skriver x och så upphöjer jag till 2. Då har jag den här grafen som liknar det jag hade på sidan 151. Och här kan jag lägga punkter. Jag klickar här till vänster på den här. Och så kommer jag till den här sidan. Jag vet inte hur mycket det syns. Men här finns det någonting som heter punkt. Jag kan lägga punkter. Så till exempel den här punkten och den här punkten. Den här punkten till exempel och den här punkten. Så kanske... Jag ska se varför den försvann. Igen, x upphöjt till 2. Och jag ser att här står det till exempel punkten C är 2 och 4. Och det var rätt. Punkten D är minus 2 och 4. Och punkten A, det är eftersom det är inte heltal x. 2 blev inte heller exakt heltal. Jag menar y. Men jag kan justera sånt här. Så jag säger hur många decimaler vill jag ha. Och sånt kan jag justera. Så om jag kommer hit så kan jag leka med vad jag vill ta fram från den här grafritaren som jag har. Nu ska vi tillbaka till sidan 151. Och nu har vi ett exempel och en annan funktion. Det är precis på samma sätt. Jag ger värden till x och jag börjar med 0 eller börjar med minus 1 som jag vill. Och till exempel här har de börjat med minus 1
och sen ökar man till 0, 1, 2, 4 och 5. Man har inte gjort som här. 2 minus 2 sånt. Så det kanske är bra så fort jag ger ett värde så får jag minus 1 x y minus 5 och går jag och ritar för att veta på ett ungefär hur det är. Så när x är minus 1, y är minus 5. Så minus 1 här och minus 5, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5. Så måste det vara här faktiskt. Jag tror att de har gjort lite fel. Så istället för den här punkten ska vara lite högre. Och även den här. Och nu är symmetrin inte kring y-axeln utan symmetrin är kring den här linjen. Så jag kan inte kanske rita jättebra. Men vi ser att symmetrin är så. Halva kurvan är så och andra halvan är här. Så den gula och den röda som är spegelbild av varandra. Så vi på så sätt vet vi vad vi ska ta för negativa värden. Så jag behövde inte ta minus 2. Utan minus 1, när x är minus 1, y är minus 5. Och när x är 5, y är minus 5. Så minus 1 och 5. Så. Den här sidan. Jag behövde egentligen kanske inte prata så mycket eftersom jag tycker att det är tydligt den här sidan. Så det är inte några uppgifter eller någonting. Så allt är förklarat bra. Så jag nöjer mig med så mycket. Ha det så bra.